I höstas så började amerikanska medier prata om ett nytt svenskt företag som var på väg att ta över världen. Swedish AI startup Lovable called itself the fastest growing startup. Now it's eyeing nearly $1 billion in annualized sales next year. Okay, this is a real treat. I interviewed Anton from Lovable. CEO of Lovable. Lovable. What stood out for Lovable? Ett svenskt bolag med svenska grundare. Ändå verkar nästan ingen veta vilka de är. Ja, men i Sverige så vet ju de flesta inte vad Lovable är för någonting. Men i min värld så är det här rockstjärnor. Can I get some energy? Ja, där har vi honom. Anton Osika, vars företag har växt snabbare än både Microsoft och ChatGPT. Det här är ett bolag som egentligen bara startades för lite drygt 2 år sedan och ändå så är de värderade till över 60 miljarder. Anton Osika, han uppskattas vara god för 15 miljarder kronor. Han har så pass mycket pengar så att han skulle kunna fylla 2 hela Globen med bara Lamborghinis. I det här avsnittet ska ni inte bara få träffa Anton utan också hans medgrundare. En ganska anonym 26-åring som har blivit den 10:e yngsta dollarmiljardären i världshistorien. Det är väldigt ovanligt i sig att entreprenörer som har tjänat ihop så här mycket pengar tar sig tid och öppna upp sina hem och göra den sortens grejer. Det blev jag lite förvånad över att de ställde upp på. Men den här dagen börjar en tidig morgon i Gamla stan utanför det kollektiv som Anton bor på. Här bor grundaren av ett av världens snabbast växande techbolag. Där är jag. Mauri. God morgon. Är det trevligt att träffas? Trevligt att träffa dig. Avsnittet är för övrigt i betalt samarbete med Displayt. Alltså jag hade ju inget roligt att säga när du kom in bara. Alltså. Nej men gud. Det här kanske är början på videon nästan. Men välkomna då. Tack. Hej, Benjamin. Mauri. Ja. Så jag har alltså bott här i flera år. Det är 12 personer som bor i det här kollektivet tillsammans. Så det roliga är att Benjamin flyttade in här och nu jobbar han tillsammans med mig på mitt företag. Han är skitsmart. Okej. Men god morgon. Jack, du ser pigg ut. Redo för bad? Ska du bada idag? Jag ska inte, eller? Okej. Det låter kul. Bra. Men vadå, så ni ska gå och bada nu? Det är så jag förstår det från kollektivet här idag. Okej. Och då gör du så kollektivet vill? Ja, det är ofta jag som tar initiativet till just bad. Okej. Nu är det vardag så vi får skynda oss lite om vi ska hinna med det här. Japp. Ja. Så det här är kollektivet, här är köket, här är vardagsrummet. Just det. Tack för rundsyn. Tack som fan. Jag brukar komma hem väldigt sent. Så jag har inte liksom upplevt den här kollektivandan så mycket. För mig är det bara lock in, bygg framtiden. Hur många timmar om dagen jobbar du? Men 12 kanske? Jag har en känsla att det är mer. Nej, men det blir dum i huvudet om du intensivt arbetar i mer än 12 timmar tycker jag. Jag tror ofta 12 är mer, alltså om du på helger också så är 12 för mig mer än optimalt tror jag. Får jag fråga dig, du som är polare med Anton. Hur mycket jobbar den här killen? Hela tiden. Hela Det tiden? finns ingen tid på dygnet när han inte jobbar. Är det så? Det är sant. Jag ska berätta en rolig historia om Anton, för vi skulle spela in i december. Du bara, jag ska kolla lite här, kalendern. Den 24 ser tomt ut. Och jag bara, Anton, det är julafton. Det var liksom... Men det var så bra att det var tomt. Ja. Okej, låt oss ta oss vidare. Ja. Ska bara se, jag har ett samtal här. Hej, god morgon. Min bild efter att ha träffat Anton Osika, intervjuat honom, är att det här är en extremt intelligent person. Också extremt hårt arbetande. Det är inte många lugna minuter i Anton Osikas liv. Vad ska man säga? Han är virvelvind, han är impulsiv, rolig och utmattande för folk runt omkring honom ibland. För att han tänker på... Ja, men precis, han får en idé liksom, så kommer jag, Jack, det här måste vi göra precis just nu, släpp allt annat. När vi träffade, det är han typ, can you solve this math puzzle? Var det en av hans liksom tidigaste... Ja, det var första gången vi träffade. Vad tänkte du på? Nej, men jag tänker vi måste ta oss vidare så att dagen inte tar slut. Ja, Sanning, broder. Vi drar. Okej. Vad var det för samtal? Någon ringde? Det var en på kontoret som undrade om allting var in order så att säga.
Okej. Var fan är du? Men jag tror det är dags att ta oss vidare. Hur mycket har du druckit av din frukost? Jag har smakat potet. Du har det? Då måste man dra. Okej, vi drar. Jag tar med min cykel här då. Du cyklar runt i stan? Jag brukar cykla till jobbet, exakt. Gör du det? Ja, det är gratis liksom, motion på morgonen, så jag tycker det är klockrent. Alltså jag tror tittarna förväntar sig att du ska åka runt i någon Lamborghini. Ja, jag fattar. Jag tycker... De är jättearga på dig, Anton. Att ha en cykel som funkar, som inte blir stulen direkt, det är liksom hur jag ser på det. En lagom ful cykel som ingen vill ha. Jag menar att Antonovska är värd 15 miljarder kronor. Det är ganska svårt att ta in. Man kan köpa Stockholms dyraste lägenhet någonsin och det är ändå bara mindre än 1% eller så av ens totala förmögenhet. Ja, idag ska vi följa med en av världens mest hypade dollarmiljardärer rakt in i hans stressiga vardag. Men jag gör också det här avsnittet för att kanske ge oss ett nytt perspektiv på rikedom. För vi lever i en tid när pengar tar allt större plats i våra liv. Vi möts ständigt av bilder på miljardärer, lyxyachter, exklusiva kläder och bli rik-kurser. Det finns till och med forskning som visar att allt fler drömmer om pengar snarare än om att göra det man älskar. Om man börjar ändra på sitt liv för att man har massa pengar, jag tror inte det gör det lyckligare. Jag tror att det som jag borde göra är att fundera på hur kan pengar som jag tjänar göra människor så lyckliga som möjligt. Så du är ganska ointresserad av att ha pengar själv för att köra Lamborghinis och sånt? Lamborghinis är ja. Sen så, både jag och min medgrundare, vi kommer ge bort minst 50% när vi tjänar mycket pengar på det här. Är det så? Ja. Vad är det lyxigaste du har unnat dig? Typ spa eller på någon behandling som får mig att slappna av. Det är det lyckligaste som jag lägger tid på. Är det sant? Vad trodde du att jag skulle säga? Jag vet inte, att du har en säng för 1 miljon typ. Du har inte det? Då måste jag ta hand om den här sängen och känna ångest om jag måste slänga den. Så det är en jättedålig idé. Okay. Ja, men nu cyklar vi. Anton, det här kommer bli min död. Jag har aldrig varit med en gäst som har ett sånt lugn till sinnet, men också så bråttom i livet. Cyklarna bara slängs och så hoppar man ner i sjöss. Förut så brukade vi faktiskt hoppa i nakna här när det inte var någon här på morgonen. Är det sant? Har du ombyte, Anton? Nej, jag tänkte inte på det. Vad ska du göra? Nej, vänta, ska här. Han hoppar. Oj. Men gud! Är det kallt? Ja, men det är mina fingrar och tår, annars är det ganska kul. Annars är det kul. Okej, nu springer... Oj, är det så stress? Hej då! Hej! Vad snabbt du cyklar. Och här någonstans tänkte jag ta tillfället i akt och säga tack till Displate som tillverkar premium posters i metall och som det här avsnittet är i betalt samarbete med. Vi har så himla tråkiga väggar på mitt kontor och det är här Displate kommer in i bilden. De har nämligen en katalog med över 40 000 olika konstnärer och över 200 olika licensierade fandom-affischer från bland annat Marvel, Star Wars, som man också kan få i Displays 3D-textur. Sen kan man även skapa sin egna personliga Displate. Snygg! Så man bara tar av så här, sätter den på väggen och sen sitter det där. Tack. Och vill du göra någon du tycker om eller dig själv lika glad så tycker jag du ska använda koden MAURI för att få upp till 35% rabatt på ditt nästa Displate-köp. Så gå in på displate.com och hitta din nästa favorit. Nu fortsätter avsnittet. Vi ska till Antons kontor. Och nu börjar din arbetsdag helt enkelt. Ja, precis. Jag har redan gjort lite arbete hemma. Men... Du jobbade också på cykeln, så du sa det på mig. Såg det. Let's go. I'm not fucking joking when I'm saying I think by end of next week we could be the most productive product engineering organization in the world. Take every minute of every single hour extremely seriously, and then we can say that, and that's just mind-blowing. How smart would you say he is? Really smart, like on another level. I don't even want to know. Jag misstänker att han drömmer om Lovable och han kan göra oss bättre.
Han jobbar nog i sömnen också. Ja, det känns så. Ja. Okej, nästa möte. Oj, på minuten. Men... Ja, möte efter möte i extrem takt. Och ja, jag hängde med men fattade exakt ingenting. Cloud Code, JavaScript och så TypeScript. Evals, user experience. Och spinna upp testmiljön bara. Då har vi en middleware i backenden som kollar mot Superbase. Och synkar du med Git? Eller, ja. Jag synkar med Git. Vi har olika branch. Vad tror du? Skulle du också tappade. Nej, jag försökte hänga med, men när du sa synka med Git så gav jag upp. Någon som vill ha kaffe, te, chips? Ja, det blir mycket väntan med Anton. Och medan vi gör det så kanske man undrar, vad är Lovable egentligen? Hur kan det ha blivit värderat till över 60 miljarder? Anton ville gärna visa. Okej, så har du använt AI för att bygga saker någon gång? Nej, men jag vill gärna prova. Ja, det är dags nu tror jag. Du känns inte som en klassisk high-five-kille. Det känns lite konstigt. Där satt de. Jag tänker, du kan ju bara förklara, vi kan prata med den om jag trycker på den här knappen och sen så bygger den det. Låter det bra? Varsågod. Hej. Den kommer inte svara. Allt är bra. Jag tänkte bara vara lite trevlig. Ja, men säg nu vad du vill bygga bara. Okay. Hej, jag skulle vilja bygga en app som man när som helst kan ta upp. Och så, då finns det ett roulettehjul som har olika innehållsidéer på vad jag och Anton skulle kunna hitta på. Hej då! Det är ju helt sjukt. Jag trodde på riktigt inte att det var så här lätt. Ja, det är så här lätt. Första snurret. Pitcha Lovable. Ja. På 10 sekunder. Ja, okay. Tiden börjar nu. Ja, så Mauri, för allting du behöver lösa som löser med teknik, då så... Tiden är tyvärr ute. Men tack för att du var med här på Draknästet. Vi kommer tyvärr inte investera i ditt bolag. Okej, men vi ska köra nästa möte nu, så jag lämnar det här. Jag har smugit undan lite till andra hörnet, för mitt i allt det här så har ju Anton en medgrundare som han har Lovable med. Och det är en kille som är 10 år yngre, vilket gör honom till enbart en av 13 dollarmiljardärer under 30 år i hela världen. Så nu ska vi träffa den andra grundaren. Så enkel liten lapp. Där har vi honom. Fabian Hedin uppskattas också vara god för 15 miljarder kronor. Och i hans fall blir det ännu lite mer speciellt för att han är 26 år gammal. Och vi kanske snackar om 10 personer i världshistorien som har haft så mycket pengar som han har i den åldern. Tjenare! Honom. Tja. Medgrundare. Du gick för kramen? Ja, jag tänkte göra kramen, men jag visste inte om du ville. Ja, men nu ville jag. Okay. Jag ville det hela tiden. Jag var bara för nervös. Jag stoppade fram handen. Ja. Det kändes... Ja. Det är inte varje dag man träffar en kille som dig. Det är inte varje dag man träffar en kille som dig heller. Tack. Du har en väldigt snygg lapp här. Alltså det är kul att du har den här lappen. Alltså, ja. Det är liksom underwhelming. Men välkommen in. Tack. Ja. Så här är vi. Här har vi Jesper. Tjena. Trevligt att träffas. Jesper är min så kallade chief of staff, så han skuggar mig. Så han hänger med i alla mina möten och lär sig vad jag gör. Och så fortsätter vi bara kopiera varandra så här. Vi försöker skapa en kopia av dig. En klon. Ja. Mer eller mindre. Okej. Då tänker jag att det är dags för det officiella testet. Hur lika har ni blivit då? Favoritfärg? 1, 2, 3. Blå. Den hade vi inte ens pratat om. Inte? Det bara hänt. Okej. Kött eller veganskt? 1, 2, 3. Veganskt. Jag måste säga att det känns som ni har kommit en bit. Tack. Ja, det är så tack i kör också. Ja. Jag läste att du är på Forbes lista så är du en av endast 13 personer under 30 som är dollarmiljardär. Alltså, det känns inte som att du bryr dig ett jävla skit om det egentligen. Efter en nivå så spelar det ingen roll. Och jag tror alla individer har någon nivå där det slutar spela roll. Du har nått den redan liksom? Jag skulle säga att jag hade nått den innan Lovable också. Jag har en väldigt låg nivå i egentligen hur jag behöver leva mitt liv. Jag är en simpel man. Det är inget som jag planerar att använda för mig själv på något sätt heller. Så liksom för mig handlar det bara om att vara här och göra det bästa jobbet jag kan. Liksom. På ett personligt plan, vad är liksom det lyxigaste du unnar dig? Jag försöker ju att inte unna mig. Är det så?
Ja, men definitivt. Det... Ska du inte unna dig någonting? Jag vill skaffa en bättre cykel. Han cyklar hit på en begagnad cykel. Det är helt sanslöst. Ditt mål då med pengarna är att skaffa en bättre cykel? Men alltså, jag är så imponerad. Jag tycker det är helt sanslöst. Det har jag sagt till alla nu i efterhand också. Att det är få som har kommit så långt som Fabian har gjort, både professionellt och privat. Att vara så där ödmjuk när man sitter på en sån situation, det är få förunnat. Det är häftigt. Vad är det dyraste du har unnat dig? Jag köpte en t-shirt som jag tyckte var väldigt dyr, för det var merinoull. För när man cyklar till jobbet och inte vill duscha när man kommer fram, så gäller det att ha tyg som vädrar väldigt så bra. Vad kostade den? Strax över 1000 kronor. Det är ju väldigt dyrt för en t-shirt. Eller? Det tyckte jag var lite galet. Tyckte du var lite crazy då? Ja, lite. Jag fattar att du är ju jätteupptagen och har väldigt mycket viktigare saker att göra. Men kan vi inte unna dig någonting, alltså det dyraste du någonsin har unnat dig? Men inte för konsumtionens skull. Jag vill bara testa och se hur det blir om vi försöker... Ska vi springa nu? Ska vi gå ut och unna oss något fint? Men kanske. Jag vill inte konsumera för konsumtionens skull. Ja. Det är det enda jag sätter mig emot här. Ja, absolut. Låt oss röra oss snabbt här då. Japp, vi är snabba. Okej. Ja. Ska det konsumeras? Men servera kanske har vettiga saker. Jag menar, det står rea också. Det står rea också. Jag skulle faktiskt kunna behöva en stekpanna. Men det måste ju kosta över 1 och 1. 1 och 2. 1 och 2. Det var väldigt lägligt. Ja, men det här behöver jag ändå. Okej, då köper vi den. Ja, vi kör. Vi kör. Ja. Kom. Fy fan, kan du minnas det senaste du köpte? Alltså sak. En sak? För liksom privat bruk? Ja. Jag köpte cykeln, För 100 kronor? Jag köpte kalsonger, kan det varit. När var det? Så det var egentligen Anton som köpte dem och sen fick jag köpa dem av Anton. Så $2 då swishar varandra för ett par kalsonger? Ja. Behövs det? Spelar det någon roll? Vad spenderar du i månaden? Om vi räknar hyra, det är avgift på BRF då, så det är väl 3000 eller något. Och sen resterande typ 2-3 tusen kanske. Sånt. Förutom hyra så lägger du 2-3 tusen i månaden? Ja. Vad ska jag lägga pengar på liksom? Ja, glada i hågen och med en ny stekpanna i handen så vandrade vi tillbaka till kontoret. Och vi återkommer till Fabian, men först så hade Anton lite förmiddagsplaner. Du, Mauri, jag har inte tränat idag och jag tycker verkligen att jag blir mycket smartare om jag går till liksom högintensiv träning. Och jag har inte tid för det, men jag har ett trick. Vi ska springa i trappor. Okej. Men idén är alltså att ju mer du lider, desto effektivare är det. Så vi ska känna att när vi är klara så ska vi liksom säga, det här var det värsta jag någonsin upplevt. Ja. Det är så kul att han ibland bara går och så får man hänga på. Mellanmål. Jag har inte ätit någonting idag exakt, så jag äter choklad milkshake. Oh. Ja, det är verkligen ärtprotein. Jag uppskattar dina låga krav på tillvaron. Jag tänkte bara, jag måste in och snacka med en kollega snabbt, men du kan följa med om du vill. Aha. Men sen blir det diminishing return och att lägga till nya filer kommer sen. Det är så kul med liksom all den här effektiviteten som allting sker. Han liksom går där, dricker sitt ärtprotein och löser stora AI-problem på samma gång. Så jag vill nu be Lovable att designa hur Lovable ska se ut. Vadå, ni har skapat det fönstret nu? Alltså, det här är alltså en Lovable-kopia som jag byggt i Lovable. Vad händer om jag bygger Lovable med Lovable? Ja, då kanske du konkurrerar ut oss. Jag ska fan bygga Lovable med Lovable. Du ska fucka med. Game on. Ni kanske kommer ihåg Fabians lilla skyltproblem från tidigare. Alltså det är kul att du har den här lappen. Några timmar senare och några tusen lappar senare är det dags att ge honom en glad överraskning.
Tjena! Okej. Hur fixar du det här så snabbt? Det är så jävla skillnad. Fabian fucking Hedin. Ja, jo. Jag tyckte ju post-iten var inte helt dålig. Fabians nya skydd! Wow! Tack för allt. Okej, klockan är typ 21. Nu är det middag. Med båda medgrundare! Stort nöje. De senaste veckorna, hur många gånger har ni suttit kvar här efter 21-22? Ja. Det är ju ändå många som är så här, eller i alla fall förut pratade om att AI också skulle kunna teoretiskt sett vara slutet på jorden. Det är faktiskt en jättekul fråga. Det är en het topic kan man väl säga. Vet du vad poetidom är? Nej. Probabilityn att allt går åt skiten. Resonemanget går i princip så här. Innan det fanns Homo sapiens, alltså oss människor, så fanns det massa olika djurarter och apor och liknande. Men det som typiskt har hänt är att den mest intelligenta dödar alla de liknande varianterna som inte är lika intelligenta. Och när en AI startar företag eller liknande som inser att men vänta nu, jag kan antingen täcka hela planeten med solceller eller så kan jag odla mer mat. Det här är lite bakgrunden till att när vi startade bolaget bara okej, hur ser vi till att vi bidrar till något positivt? En sak var bara okej, vi ska se till att vara väldigt ansvarsfulla i hur vi driver vårt bolag. Men det andra är att vi sa, hallå, vi ska ge bort åtminstone ska vi ge bort 50% av det vi tjänar om vi säljer bolaget eller gör en IPO i framtiden. Både Anton Ossica och Fabian Hedin har ju lovat att de ska skänka bort hälften av sina pengar för att se till så att AI gynnar hela mänskligheten. Många gör ju kanske det här när de redan har cashat in och kommit upp lite i åldern och hunnit reflektera ännu mer. Att man gör det så här tidigt som Anton Ossica och Fabian Hedin har gjort, det är mer ovanligt. Jag är också nyfiken på hur länge har ni två känt varandra? Vi träffades ju på The Pict, som var ett bolag som Anton var med och medgrundade. Ni har hunnit med så många bolag. Alltså ni är typ fortfarande barn. Hur många bolag har du byggt? Oj! Det här bolaget har jag byggt. Vill ni smaka? Jag har jobbat, jag har byggt ett bolag. Det låter så nedlåtande. Det är en bra balans av salta. Och ja, men det är väldigt gott. Och det smakar chips. Bra. Ni är i fronten av AI-utveckling, jag är i fronten av chipsutveckling. Och båda saker är precis lika viktiga. Ja. Mauri, tack så mycket för att du kom förbi vårt kontor idag. Det känns som att du uppskattar när folk är annorlunda också. Det gör jag. Ja. Det var kul att lära känna dig. Tack, Ingen. Vi är inte klara. Vi är dock inte klara. Okej, vad händer nu då? Men vi skulle ju dra hem. Okej, absolut. Ja. Är det okej för dig? Ja, men du kan hänga med. Japp. Absolut. Jag vet inte, vad har jag varit... Ja, förlåt. Ska du... Nej, du först. Så jag har ju cykeln där nere då. Du cyklar också hem? Men den ser ju bra ut, gör den inte det? Ja, men om man bara jämför då och vi klipper in bilder på Mark Zuckerbergs yacht. Och så bara klipp tillbaka till Fabians färdmedel. Den här. Det är inget fel på den här, eller? Den är jättefin. Ja. Jag menar inget illa såklart. Det är en superfin cykel. Ja. Men den är ju mindre exklusiv än Mark Zuckerbergs yacht. Ja, men om man ska ta sig till kontoret och hem, då är det här mer praktiskt. Än en yacht. Ja. Det är sant. Det går inte ens på land. Kan inte du få bara testa att få åka en taxi hem? Ska du få känna på lyx och flärd? Ja, men det kan vi väl göra. Vill du testa min och Antons nya app medan vi... Har ni byggt en app? Ring din mamma. Ring din mamma. Hej. Tja mamma. Ringer jag lägligt? Det är lugnt, vi äter middag och fikar. Hur har du det då? Men jag har det bra, det är lite kallt här ute bara. Så står jag och väntar med Mauri på en taxi. Och så fick jag en sån här utmaning att jag skulle ringa min mamma. Ja, men det var ju snällt. Får du tacka Mauri för då? Ja, tack Mauri. Varsågod. Ska jag göra som mamma säger, tycker jag. Hur skulle du beskriva din son? Smart, kreativ och varm. Om jag slänger in ett fjärde, sparsamt lagd. Ja, han är ekonomisk. Vet du vad vi ska göra nu, Petra? Nej. Vi ska åka taxi.
din son. Oj, vad ska ni göra nu då? Vart ska ni åka? Jag bestämde att vi ska åka hem till Fabian. Oh my god. Vadå då? Ja. Nej men lycka till. Vad menar du? Ja, vad menar du? Vad är det, Petra? Ja, jag fattar inte helt vad mamma Petra ville varna mig för, men det gjorde mig också nyfiken. Alldeles oavsett så fick Fabian för första gången i sitt liv åka premiumtaxi innan vi till slut landade hemma i lägenheten. Då är det dags att kliva in. Ja, varsågod. Nu ska ni få se hur dollarmiljardärer bor i regel. Ja. Jag går in. Ja, men kör på. Så här bor du. Där har du bara lämnade dem där. Ja, men när man bor själv så är det inte alltid så noggrant. Stackars, du var ju inte beredd på att vi skulle komma hem till dig heller. Ja, så är Bra, nu är de borta. Vad händer här inne? Här kan du hänga och träna lite om du vill. Lite kinsmaskin, ja. Ja, exakt. Det är därför du är så tajt. Ja, men det här är ju då vardagsrummet då, kan man säga. Ja. Vad är det här för fint konstverk? Ja, men det är mina kompisar som har fått måla lite. Du skulle kunna få lämna din lilla avtryck på den här också om du vill. Får jag? Ja. Så, den var till dig. Tack. Jag kommer sitta kvar där i all evighet, tror jag. Det kommer det? Ja. Och här är ditt sovrum. Jag tycker jag löste ganska bra med väldigt stort nattduksbord. Liksom. Ja, det är ett nattduksbord det där. Ja. Det var ett sjukt stort nattduksbord. Ja. Nu ska vi se vad en miljardär har i sitt kylskåp. Här har vi det. Sprutgrädde. Ja. Vad har du det till? Ja, men ibland när det är lite fest så kan man ju ha så här ostkaka. Nu tror jag den har blivit gammal. Tror jag. Men... Det här är för dig, det är fest. Ja, men den tycker jag är nice. Det är liksom, ja. Den är god. Absolut. Ja. Får man se hur du gör när du festar till det? Ja, men absolut. Jag tror den ser bra ut. Det här är så roligt unnande. En liksom lite för gammal ostkaka. Hur är din hjärna nu efter en 16 timmars arbetsdag klockan 23:30? Nej, men man är ju oftast lite mentalt utmattad efter en lång arbetsdag, så är det ju. Jag undrar, hur mycket av dig vill inte göra det här egentligen, men att du bara är väldigt snäll? Nej, men jag tycker det är roligt att hänga lite med dig, så är det ju. Men det är inte ofta jag tar så här mycket tid och lägger på något som inte är väldigt så här tydligt att det behövs för Lovable, så är det. Om du skulle ge mig och tittarna ett enda råd i livet, vad skulle ditt råd vara? Om jag kollar tillbaka på mitt egna liv lite och vad jag känner så här, valen som jag är nöjd med, så är det ju att ta mer risker. En anställning i Sverige är ju väldigt bekvämt. Och många jobbar ju på samma ställe väldigt många år eller hela livet. Det är absolut inget fel på det om det är det man vill göra. Men för mig, jag vill ju göra någonting där jag kände att man kan ha stor påverkan på världen och förhoppningsvis göra någonting gott för världen också. Om man har möjligheten så skulle jag uppmuntra till att om man har någon idé eller man har någon dröm att man väljer att ta steget. Ja, pengar, det behövs såklart för att kunna leva. Men sen då, utöver det? Idag har vi ju träffat 2 killar som är bortom ekonomiskt oberoende. Ändå verkar de helt ointresserade av just pengar. Kanske har de förstått något som är lätt att glömma. Pengar kan ge frihet, men meningen, den får man skapa själv. Och den kan vara allt från att lösa problem i världen till att äta lite för gammal ostkaka med grädde och en klick sylt. Tusen tack för att ni har tittat och tack till Displayt.